Det är superkul att få lite egen tid och verkligen umgås och lära känna varann. Oj. Men jag vet inte om det var riktigt rätt att ta med Daniel faktiskt. Jag fick säga ett årskort till Luna Bell. Ett årskort? Ja, nu kan du komma hit varje dag. Va? Daniel är ju mest intresserad av maten. En pannkaka och sylt. En kebabtallrik. Popcornen, glassen och salladerna. En caesarsallad. Nej, vänta lite nu. En krispig kycklingsallad. Vad är det för dressingar? Och snacksen. Ja, allt som finns där i stort sett. Och kolla! Pannkakor, du! Tänk om mamma såg vilka gräddiga pannkaksbitar du fick. Jocke är ju en super bra pappa. Alltså, först och främst att han tar hand om Luna Bell medan jag kan äta massa gott. Så det var liksom, det var nice. Det var nice. Väldigt nice där. Speciellt snacksen. Jag börjar gilla. Jag börjar gilla busfabriken. Är det? Han var ju varma och grejer, man. Mm. Massa käkar. Hit borde vi komma hit oftare. Du klappar fågeln. Jag kan komma hit och passa Luna Bell några gånger om dagen. Du måste ju hålla koll på henne. Ja, men jag kan gå runt med en sån här. Klappa fågeln. Mm. Men, Lunis. Det finns massor att göra här borta. Du har ju hakat upp dig vid den här musen totalt. Nu ska vi klappa honom igen. Busfabriken har ju den här logotypen med musen. Och Luna Bell är ju helt förälst i den. Hon bryr sig ju inte om någonting annat på hela busfabriken förutom musen. Nu känns det bättre, va? Nu är ni bekanta, se lite med varann. Jag försökte ju liksom så här, ska vi gå och leka, liksom visa henne och där, men alltså, det var ju inte intressant. Varje gång vände hon ju, och så var det musen. Lunis, men den där jävla musen igen. Det är bara den där jävla musen. Det är ingen mus, det är en elefant. Är det en elefant? Ja. Jaha. Fan, jag tror det var en mus. Har jag en liten överraskning till dig? Eftersom du gillar musen eller elefanten så mycket. Ja! Var du glad? Ja, gruppkram! Åh, får inte pappa vara med i kramen? Var du glad nu? Var du glad nu? Hennes reaktion är så gullig. Man ser verkligen tacksamheten i hennes ögon. Och, bara tar den, det är så jävla, man bara smälter. Hon är så jävla god just nu alltså. Hej på er, Jocke och Jonna här. Vill ni se mer klipp så tycker jag ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Den hittar ni här nedan, eller hur? Ja. Och vill ni se hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Luna Bell också.